Linus Nordgren, förlust 4-5 efter förlängning mot AIK. En match som var ganska trubbig, mycket fläng fram och tillbaka. Sista 10 tredje perioden, var ni bra? Jag tycker vi är bra även en stund i halva andra perioden. Sen tycker jag var ett sånt spelövertag på dem. Vi måste få in fler bollar på dem där. Varför lyckas ni inte vinna? Okej, de gör fler mål. Men vad i ett spel gör att ni vinner en sån här match? Idag tycker vi har en bra match. Vi är ineffektiva idag bara. Vi skapar jättemycket. Vi måste jobba väldigt hårt för att göra mål. Men de inte måste jobba lika hårt idag känns som. Du tycker inte att det var en match där det var mycket fram och tillbaka, mycket Hawaii? Så på det tycker vi rätt bra kontroll på dem. Jag vet inte hur många fler målchanser än vi har. Tycker vi skapar väldigt, väldigt mycket. Hur bra är FCH den här säsongen egentligen? Det ser inte så bra ut i tabellen. Nej, det gör det inte, men det får väl tiden utvisa. Vi kommer att ta till slutspel sen därifrån så tar vi det efterhand. Men vi kommer att ta till slutspel i alla fall utan tvekan. Du tror det? Ja, det är helt övertygad om. Det är inte så att det saknas någon spelare typ i laget? Nej, vi har ett väldigt bra lag. En bra mix med rutinerade spelare och unga som är hungriga. Så en bra mix. Bara få ihop det nu tycker jag. Vi har tagit steg framåt idag. Ni tillsammans med AIK är de två lag som har gjort minst mål i serien. Det var inte offensivt man trodde det skulle bli ett problem för FCH den här säsongen. Nej, det är helt sant. Det är på bortaplan framförallt. Jag vet inte hur lite mål vi gjort här, men det är inte många i alla fall. Om vi lämnar den här matchen då så väntar jag något roligare för dig. Du blev uttagen i Jan-Erik Varas trupp till VM. Vad tänker du inför det? Jättekul såklart. Jag åker redan imorgon på VM-läger i Varberg och det ska bli en kul upplevelse. Hade du räknat med det eller blev du förvånad? Nej, det var inget jag räknade med för jag är inte med på ett tag utan jag tog det lite som jag kom. Jag körde på här i FCH och så fick jag se hur långt det räckte, sa jag till mig själv. Vad tror du att du kan få för roll i landslaget? Självklart så hoppas jag få en del speltid. Ja. Jag hoppas kunna bidra med fart och energi och ett tekniskt fartfyllt spel. I den landslagsturnering som var för inte så länge sedan, där fick du inte så mycket speltid. Du fick spela som forward också, den position som egentligen spelar minst på. Ja, men så är det här. Går jag som back och center i landslaget uttagen som forward. Men det är spännande. Jag kan utnyttja min fart där, som sagt. Lycka till där. Tack. Tack.